De här ljusen är tillverkade av bivax, det lyxigaste som fanns på den tiden då Karl XIV Johan var kung och Årstafrun satt hemma på Årsta gård och skrev i sin dagbok. Då, i början av 1800-talet, fanns det tre goda skäl för biodling. Dels för växternas pollinering, utan blommor och bin, ingen frukt. Dels för den goda honungens skull och dels för belysningens skull. Utan bin och bivax, ingen riktigt fin belysning. Vaxljus var dyrbara och de tändes bara vid högtidliga tillfällen och riktigt fina fester. I palatset Makalös, där tändes vaxljus ofta. Men hemma hos Årstafrun, där tändes aldrig vaxljus till vardags. Istället nöjde sig Märta Helena Renstierna med talgljus tillverkade av fett och talg från får. De här vaxljusen, de brinner i ljusstakar från tidigt 1800-tal, ampirstil. Jag heter Jan Garnert och är forskare i projektet Ljusår vid Stockholms stadsmuseum.